Varmt välkomna till denna LinkedIn Live-sändning som är en del av vår serie här på PwC om hur vi tar oss an regelverket CSRD. I dagens sändning kommer vi prata lite om hur regelverket påverkar styrelsens roll, vilket ju är jättespännande och intressant ämne att fördjupa oss lite mer i. Vill man ställa frågor under sändningens gång, då gör man det genom att skriva en kommentar i kommentarsfältet och så återkommer vi i PwC med svar på det i kommentarsfältet. Så det är bara att ställa samma alla frågor ni har där helt enkelt. CSRD är ju ett nytt regelverk som är ett EU-regelverk som täcker hela Europa. Och det har ju många olika dimensioner. Därav har vi ju tagit upp många olika ämnen i vår CSRD-serie. Så ni kan titta lite på PwC:s hemsida om det är något speciellt ämne som intresserar er och se den inspelningen kopplat till när vi pratar om just det ämnet då. Med mig här idag har jag tre fina kollegor här från PwC, Linda, Mikael och Johan. Och vi ska ju fördjupa oss lite mer i just styrelsens roll kopplat till CSRD. Så jag tänker vi kör igång helt enkelt. Och Mikael Tjeja, du är ju tekniskt ansvarig partner här för CSRD-frågor på PwC. Så jag tänker att vi inleder lite med dig och frågar lite... Vad är det egentligen som regelverket säger om styrelsens roll? Och hur har det kanske förändrats från tidigare regelverk? Jag skulle då göra det enkelt för mig och enkelt för dig. Och säga så att från och med nu, om du måste göra hållbarhetsrapportering enligt det nya direktivet och de europeiska hållbarhetsstandarderna i ESRS, då ska du tänka så här. Bolagsstyrelsen har samma ansvar för hållbarhetsrapporten som de har för de finansiella räkningarna och rapporterna. Så att de åker upp på exakt samma nivå. Och det är en sån enkel beslutsregel att hålla reda på då. För då förstår jag så här, om jag har ett revisionsutskott som då tidigare hade arbetsuppgiften att monitorera den finansiella rapporten, ha dialog med revisorn, se till att den här blir påskriven och att man har ordning och reda och kontroll på den, så gör jag likadant med hållbarhetsrapporten. Så att det är så enkelt att ha det som grundregel att det är samma hantering av den här hållbarhetsrapporten som den finansiella rapporten. Mm. Då är man på rätt plats. Då är man på rätt nivå helt enkelt. Ja. Så att man ska inte göra det svårare än så. Enkelt att säga, svårt att applicera. För det betyder att du får ju skriva om policies och utveckla då, bolagsstyrningen för styrelsen och för revisionskommittén. Men det är det som är grundregeln. Okej. Okay. Ja. Mm. Spännande. Ja, det kan man ju säga faktiskt. Ja. Jag tror att många upplever det som en utmaning faktiskt. Mm. Och att förstå det är första grejen och sen att faktiskt då exekvera på det. Om man kallar det för spännande, då kan nog vara ett bra uttryck. Men jag tror att man skulle kanske kunna tycka också att det är utmanande. Utmanande. Ja. Många styrelser har ju varit involverade i hållbarhetsrapporteringen i dagsläget också på olika sätt. Men praktiskt, vad skulle du säga liksom blir den stora skillnaden då? Ja, men jag tror också att man kan se det utifrån vad det här regelverket säger när det då skrivs in i svensk bolagsrätt dessutom och i svensk årsredovisningslag, då står det att den här hållbarhetsrapporten, den ska in i årsredovisningens förvaltningsberättelse. Mm. Och det säger ju allting om att ja, men då är det ju med i årsredovisningen och det blir så automatiskt att förstå att då är det bolagsstyrelsens ansvar att skriva på hela årsredovisningen. Och då är hållbarhetsrapporten där i. Förut hade du ju ett val att du kunde göra en separat hållbarhetsredovisning, du kunde välja med olika ramverk, du kunde placera den utanför årsredovisningen i ett separat dokument. Det är inte alls samma formella krav på styrelsen att då signera den där. Mm. Så det är väl den stora skillnaden då. Mm. Där hade du valmöjligheter. Mm. Och då fick man såklart hålla reda på vad har jag gjort med hållbarhetsrapporten? Mm. Har jag formaliserat den? Lagt den kanske redan nu i förvaltningsberättelsen? Ja, då är den ju redan med. Mm. Men många valde ju såklart att lägga den utanför. Mm. Och då får du andra ansvarsfrågor. Mm. Så det är väl den stora skillnaden. Ja, men härligt. Mm. Johan Rippe, du är ju med här och hos oss idag och är ju dels med PwC:s egna styrelse, så du har ju egen styrelseerfarenhet och du sitter ju också i många internationella nätverk i Europa där ni diskuterar de här frågorna. Mm. Hur skulle du säga att styrelsens roll har liksom utvecklats över tid kopplat till hållbarhetsfrågor? Ja, men jag skulle nästan kunna ta vid till det som du, Mikael, var inne på här. Och om vi backar 10 år, då var det ju väldigt vanligt att styrelsen inte alls var involverad i hållbarhetsredovisningen. Den var väldigt ofta ett fristående dokument som det var ibland faktiskt rätt oklart vem som gav ut. Mm. Då kunde man ju tänka sig att det ibland var styrelsen faktiskt som gjorde det i några få fall. Ibland var det vd som gav ut den, men ibland var det faktiskt helt lite anonymt, bolaget som lite sådär diffust gav ut den.
Men sen är det klart med årsredovisningslagens krav så liksom själva den lagstadgade hållbarhetsrapporten, den har ju liksom varit tydlig vem som är ansvarig för. Men det är den här bredare hållbarhetsredovisningen som det har varit väldigt oklart då. Och det kommer vi ju nu då med det som Mikael sa få fullständig klarhet i. För nu ska den ju in i förvaltningsberättelsen, så nu kommer det ju bli styrelsens ansvar. Men jag tycker resan fram till CSRD, den har ju ändå utvecklats från att den var väldigt fristående från både CFO och styrelsen skulle jag vilja säga. Men sen i takt med att hållbarhetsfrågorna har påverkat bolags kapitalanskaffningar med det fokus som det här har givit, så tycker jag att liksom CFO-funktionen har ju behövt närma sig den här frågan. Bry sig om vad som skrivs i hållbarhetsrapporterna, bry sig om att man lever upp till det som står där. Och det har liksom gradvis fått större och större uppmärksamhet från styrelserna. Mm. Men vi ser ju det stora skiftet nu med CSRD, när man ska in med den i förvaltningsberättelsen och därmed ta fullt ansvar för den. Sen tänkte jag på, en del har ju valt att organisera det här arbetet med hållbarhetsutskott och sådär. Där har vi också sett en utveckling att en del, det är liksom två skolor. En del tycker att det här med hållbarhetsutskott är någonting bra för att följa upp hållbarhetsarbetet och rapporteringen. Vissa tycker då en annan skola är att nej, men det är ju hela styrelsens ansvar. Mm. Och nu när det kommer till kvalitetssäkring, då hör det väl hemma bättre i revisionsutskott, som du Mikael var inne på också. Mm. Och Linda Corneliusson, du är också med oss här idag och är ju ansvarig för hela vår assurance-verksamhet kopplat till CSRD, som ju har en stor roll att lyfta i det nya regelverket. Hur förbereder sig PwC för allt det arbete som ska ske nu inom assurance-verksamheten? Alltså, det är ju ett digert arbete. Vi har ju över 1000 fantastiska revisorer som redan idag är vana att arbeta med finansiell revision. Och för dem har vi satt till ett ordentligt utbildningsprogram. Mm. Så vi har redan startat och är igång. Vi famlar ju lite grann i mörkret eftersom regler och rekommendationer inte är klara än. Men vi uppdaterar dem utefter gällande regler och vad vi spanar in dem i framtiden. Och det innebär allt från teoretisk utbildning till att man får vara med i de befintliga översiktliga granskningsuppdrag som vi har idag, som vi då gör på GRI. Samtidigt då så är ju inte vi ensamma, utan vi har ju inom PwC en helt egen stor unit som heter Business Unit Sustainability, där vi har samlat en oerhörd kompetens och där Mikael bland annat har hemma. Allt ifrån specialister inom klimat, redovisning, rapportering och även ett antal personer som har arbetat med hållbarhet sedan tidigare. Och vi arbetar tillsammans. Så att vi fullt ut ser det här som en integrerad granskning framöver, där jag då som huvudansvarig revisor leder arbetet tillsammans med mitt revisionsteam och plockar in då specialistkompetens när vi behöver den. Och för er som lyssnar kanske vi ska tillägga också att ett nytt krav enligt CSRD-regelverket är ju då att samtliga rapporter ska genomgå en assurance, det vill säga en begränsad granskning från revisor helt enkelt. Och det är ju någonting nytt, för det har ju varit frivilligt tidigare i de hållbarhetsrapporteringsregelverk som har funnits. Så det är ju också en spännande utveckling med det här regelverket. Hur kommer ni då liksom titta på att just styrelsen har utfört sina liksom plikter enligt regelverket, om man säger så? Kanske en liten klurig fråga, men den är ändå väldigt relevant. Jo, men det är alldeles riktigt. Och jag tänker så här att redan nu då så behöver man ju börja samtalet med styrelsen och revisionsutskottet om hur de övervakar att företagsledningen tar fram sitt arbete och gör det klart för rapportering. Och det innefattar ju allt ifrån att vi tillsammans med revisionsutskotten får prata. Behöver man justera årshjulet som man arbetar med? Behöver vi lägga in ett ytterligare revisionsutskottsmöte under året där vi bara hanterar hållbarhet? Är det här någonting som en övergångsfas ska hanteras mer kontinuerligt på varje revisionsutskottsmöte? Så det blir ju ett samtal tillsammans med styrelsen och ledningen och de som hanterar rapporteringsfrågorna då, så att vi hamnar rätt i det. På sikt då, när vi är igång och bolagen har kommit in i CSRD, så kommer vi också ha en formell återrapportering då. Och även den får man ju sätta sin tidsplan med då, tillsammans, så att det stämmer med övrig rapportering.
Och en annan grej som kanske också är spännande att tänka på just med CSRD-regelverket är ju det som Johan var inne på, att det kommer ju få betydelse för access till kapital. Mm. Och tittar vi på hur hållbarhetsrapportering har liksom gått till innan detta regelverket, så har det ju varit ganska fritt egentligen hur man har liksom internt som bolag valt att bygga upp sina interna kontroller, om man ens har haft sådana, valt själv om man har önskat att man ska ha en extern granskning via en revisor eller inte. Och vi har också hört i många dialoger vi har haft med bolag att många liksom säger att okej, nu kommer det komma mycket extra arbete inom hållbarhet. Men det här är ju något man har haft inom finansiell rapportering under alla år, eller i alla fall väldigt många år. Och skulle kanske tycka det var konstigt om man utställde en finansiell rapport som varken hade haft interna kontroller eller extern granskning eller liknande. Så man liksom, det utvecklas ju hela tiden hållbarhetsområdet, vilket är en spännande och intressant och kanske också jätterelevant utveckling nu när det kommer mer kapital till just hållbarhetsområdet. Om vi tittar lite mer hos dig, Johan. Om man nu är en styrelse, vilka ämnen och vilka frågor bör man arbeta med lite mer konkret just kopplat till CSRD-rapportering? Hur kan man liksom lyfta sin roll här på ett bra sätt? Ja, det är en jättebra fråga. Först och främst ska man ju klart för sig att CSRD är ju ett transparensdirektiv, alltså ett upplysningsregelverk. Så det i sig tvingar ju inga bolag att vara hållbara. Och inte ens att man ska röra sig i en riktning, utan man ska ju tala om vad man gör. Mm. Men hela syftet är ju att näringslivet i Europa, genom att man ska tala om vad man faktiskt gör, ska känna att vi måste göra någonting också. Mm. Mm. En styrelse har ju egentligen, tycker jag, två huvuduppgifter. Det ena är ju att ansvara för bolagets strategier. Och i det ligger ju att vara hållbar på lång sikt. Mm. Det är ju en överlevnadsfråga. Så där kommer hållbarhet in till viss del. Det är inte CSRD-delen. Nej, men allmän hållbarhet. Den andra delen är dock mer den här rapporteringsdelen. Och där kommer de ju få ett tydligt ansvar. Precis som Mikael var inne på, att det jämställs med den finansiella rapporteringen. Så står det ju nu i det lagförslag som finns till den svenska författningsändringarna som behöver göras i aktiebolag och det är årsredovisningslag. Så står det ju till exempel redan i befintlig lag idag att en styrelse ska övervaka effektiviteten i intern kontroll över finansiell rapportering. Mm. Och det kommer nu stå på motsvarande sätt då även för den icke-finansiella rapporteringen. Och då kommer ju nästa fråga, sådär, vad innebär det då? Mm. Och det ser vi ju redan idag en ganska stor skillnad i hur bolag väljer att göra det. Allt ifrån att revisorerna lyssnar väldigt mycket på de externa revisorerna och på det sättet har informerat sig om hur effektiviteten fungerar till att de faktiskt gör eget jobb eller ber ledningen göra eget jobb eller ber internrevision göra ett eget jobb. Vi har ingen detaljreglering exakt hur det här jobbet ska göras, men någonting måste man göra som styrelse. Och så en av de första uppgifterna styrelsen måste göra, det är ju vilken ansats ska vi ha här då? Mm. Hur ska vi tillgodose det här kravet i den kommande aktiebolagslagen nu då? Så man har tänkt igenom de här frågorna. Och att man också kan få känna sig bekväm med den rapporteringen som kommer ut, att man kan stå för det. Ja, absolut. Och det är ju en av övergripande syftena med CSR, det är ju att undvika greenwashing. Mm. Och i det ligger ju såklart att det måste vara kvalitet det som kommer fram och visas, och då måste ju en styrelse vara trygg i att vi har processer där det finns den här spårbarheten. Mm. Det här går vi ut med externt, och var kommer den informationen från? Mm. Och en styrelse måste ju, för att fullgöra sina plikter, vara trygg i att det är kvalitet i det som går ut. Men det finns som sagt olika sätt att nå den tryggheten. Mm. Ja. Mm. Så ett viktigt område är ju såklart att informera sig om hur företagets ledning nu organisera sig kring de här frågorna. Och se till att styrelsen måste alltså säkerställa att vd och ledningen har tillräckligt med resurser för att klara av det här. Mm. Både kompetens och antalsmässigt. Då. Ja, men bra. Och om vi pratar lite med dig igen här, Mikael. Vi har ju ett nytt EU-regelverk som har kommit ut, eller många bolag som träffas EF24 har ju börjat jobba med, även de som kanske träffas EF25 är lite på gång. Men om vi ska framtidsspana lite, det här är ju i sin linda och det är ju fortfarande mycket som är lite oklart eller som man liksom, det kommer växa fram en praxis kring. Hur tror du det här regelverket kommer liksom utvecklas över tid?
Men lite med syfte på om man är styrelse och ska försöka sätta de här planerna som Johan pratade om, så kanske man vill försöka hitta ett arbetssätt som håller över tid. Hur ska man tänka då? Ja, men jag tror att man ska haka på det som Johan säger. En jättebra beskrivning av den dubbla strategin man behöver ha. Man behöver koll på strategifrågan som ska länkas in i rapporteringen. De kan inte vara liksom disparata från varandra. Och så inser man att okay, det är ett regelverk som tydligen växer också. Mm. Vi kommer få såna här branschstandarder, vi kommer få vägledande dokument från en organisation som heter EFRAG. Så får vi sakta iterera hur best practice kommer vara för en rapportering för mitt bolag i min industri. Mm. Och då bör man sätta en process för att hålla liksom då ordning och reda i att hela tiden bli uppdaterad i lagom regelbundna intervall från sin management. Då. Har det ändrats någonting? Har vi då hanterat det? Har vi uppdaterat vår väsentlighetsanalys? Vad trillar det då ut? Har vi en processsteg för det så att vi tar månad för månad eller kvartal för kvartal så får vi den återrapporteringen. Så att man har bevakning helt enkelt av omvärldsutvecklingen. För den rör på sig. Mm. Vi har ju flera regelverk också. Vi har rapporteringsregelverken men vi har ju också regelverk som det här due diligence-direktivet som vi också måste då förhålla oss till. Och så ska de korspopulera varandra med information. Mm. Så det är rätt mycket att monitorera. Så att man behöver sätta en struktur för det och en process för det så att man får den här regelbundna bevakningen från sin management då, som styrelse. Så man är trygg i att okay, vi har senaste nytt, vi har uppdaterat det, vi har policy som täcker det där. Mm. Skönt. Då vet jag att vi är på plats. Då kan man också börja fatta beslut. Jaha, nu har vi det här informationsunderlaget. Okej, vad gör vi nu med det här? Ska vi gå framåt strategiskt? Okej, ja, då ska vi ju rapportera på det också. Då kan man ju ha en kvalitativ diskussion. Men man måste känna sig trygg i att man vet vad som gäller också. Mm. Så det är liksom, så skulle jag hantera det här med framtiden. Att måste ha en företagsledning som har en process för att fånga saker och ting. Och det har man ju oftast i bolag idag. Det är bara att den har ju inte alltid varit påkopplat på hållbarhet. Exakt. Så man kanske ska liksom titta hur man kan samverka inom bolaget också. Och då är vi tillbaka såklart till de frågorna som du väckte, Johansson. Vem ska egentligen sköta rapporteringen upp till styrelsen då? Mm. Var sätter man de där processerna? Ska jag bygga ut mina befintliga? Och så lägga in det här rapporteringskravet också. Och så bygga ut den med nya internkontroller då och nya kompetenser. Mm. Och så rullar det. Ungefär som att jag alltid har hållit koll på nya finansiella rapporteringsregelverk. Mm. Det är vi så vana vid att spana på, vi har processer för det, vi vet när och hur vi fångar upp dem, vi vet vilka källorna är. Här får man lära sig en ny struktur då. Mm. Varifrån kommer de regelverken, när presenteras de, när och hur är de då i kraftträdande och sådär. Så man får lägga in det i de strukturer man har tror jag. Mm. Det viktiga är nog att man inte bygger parallella strukturer för detta. Min spaning är att man behöver integrera de här. Och koppla på där man liksom har. Absolut. Och det strategiska är ju spännande också för att visst CSRD-rapportering på grund av regelkrav i all ära, men väldigt mycket av den informationen som man tar fram blir ju kanske också jätteviktigt att använda i affärsmässiga beslut. Ja, det är ju, EU har ju naturligtvis tänkt igenom detta vad man vill. Man skapar ett öppenhetsdirektiv här att man ska tala om vad man gör. Men det förstår ju alla här att ska man tala om vad man gör på hållbarhetsområdet så vill du inte vara den enda i din bransch som har liksom, du vill inte vara den som har lägst ambitioner eller gör minst förflyttningar. Mm. Så det kommer ju driva på ett beteende. Och det beteendet det har ju sin start i styrelserummet där det får en påverkan på strategier. Och en standardisering också kan man ju säga, för tidigare har ju bolag kunnat lite fritt uttrycka sitt hållbarhetsarbete och skapa egna argument för varför man är ledande eller stark inom hållbarhet. Medan det nu snarare blir så att man vill ju kunna jämföra olika bolag på ett väldigt standardiserat sätt, hur de faller ut. Så det är ju också en spännande utveckling. Mm. Jag tänkte på det som Linda sa också om revisorns roll, att nästan coacha styrelsen ju lite grann. Så vi har ju den kopplingen också. Men jag tror det, och där får man ju som revisor också ha den här precis dialogen tillsammans med styrelsen. Och vi har ju också örat mot rälsen och fångar upp vad vi ser det nytt i våra nätverk och från andra kunder och få med det i dialogen så att man alltid håller sig utbildad då från styrelsenivå som det nästa steg. Mm. Och ett krav från regelverket är ju då, Linda, att man ska höja ribban. Vi har ju varit lite inne på det, men att man ska höja ribban för hållbarhetsrapportering som ju i praxis kanske är ganska långt ifrån kvalitetskraven på den finansiella rapporteringen. I alla fall många av dem vi har varit ute och tittat på genom årens lopp. Hur ska en sån liksom höjning av kvaliteten i rapporteringen konkret gå till? Eller har du några exempel på hur det skulle kunna gå till? Ja, men jag tror att både Johan och Mikael har ju varit inne på det tidigare. Det handlar ju om det som vi kallar för intern kontroll och förstå.
Idag samlas ju mycket av hållbarhetsdatan in via olika system. Det kanske är någon lapp, det sätts samman i ett Excel-system. Vi behöver ordna datan, eller kunderna behöver göra det här för att kunna veta och se spårbarheten. Kan jag förlita mig på informationen? Har vi mätt nu i alla fabriker hur mycket el som har gått till? Får vi fullständigheten i den? Så det här är mångt och mycket samma som det internkontrollarbete som har skett inom den finansiella delen tidigare, som man nu då behöver bygga på kring ytterligare kontroller. Mm. Det här kan ju lämpligtvis också då gås igenom av internrevisionsfunktion som tittar och granskar på det. Och sen då naturligtvis så kommer ju vi då som externrevisorer in och gör den översiktliga granskningen för att kontrollera. Men överlag så kan man ju se då att väldigt många är på en skala omogen. Och vi måste väldigt snabbt förflytta oss upp här nu och säkra datakvaliteten. Mm. Och det är ju den största utmaningen här då kring liksom, ja, att man får in rätt och riktig och komplett data. Mm. Och här kanske man kan jobba med sin revisor lite löpande liksom under vägens gång. Mm. Man behöver inte vänta tills allt är klart och sen lämna över det. Nej, jag tror att en proaktiv dialog från bådas håll, det kommer vara det som är nyckeln till att få det här klart i tiden med den goda kvalitet som man vill se. Mm. Och en utmaning är också att all data har man ju kanske inte in-house. Viska upp tre data och så kanske ligger utanför den egna verksamheten. Alldeles. Och det är ju lite speciellt klurigt med hållbarhet, hur man ska liksom hantera det. Ja. Men jag tror jag får hänga på det, Linda, med att jobba med intern kontroll. Det som alla nu behöver göra, det är ju att fundera på hur skapar vi den här interna kontrollen. Och det jag ser många organisationer nu diskutera, och det är kanske framförallt de större företagen, där det kanske finns en avdelning eller många som jobbar med hållbarhetsfrågor, och det finns många som jobbar med finansiell rapportering. Att där pågår ju diskussioner, var lägger vi detta nu då? Ska det vara hållbarhetsgänget som ska ta fram och kvalitetssäkra? Eller ska det in liksom i det finansiella spåret? Och det finns lite för- och nackdelar, och varje organisation måste ju utvärdera var man tycker det här passar bäst. Ju. Mm. Fördelen i finansgänget är ju att de har en längre historik av att jobba med hur man designar en effektiv intern kontroll för data. Mm. Mm. Det är ju deras erfarenhet. Nu blir det icke-finansiell data, men det är ju liksom samma angreppssätt när man ska skapa intern kontroll. Medan fördelen med hållbarhetsgänget är att de kan ju liksom frågorna, ämnet och sakfrågorna. Och det här måste liksom giftas ihop då. Mm. Men varje organisation måste ju landa i sin bedömning av var man organiserar detta bäst någonstans. Hur man vill ta sig an. Men där har ju revisorerna en viktig roll att bidra med benchmark. Hur gör andra? Hur tänker andra? Mm. Hur ser vi? Vad har vi sett för och nackdelar med olika arbetssätt etc.? Och om man då tittar på liksom styrelsens roll nu, vilken förändring vill ni gärna liksom se till följd av det nya regelverket? Och jag tänker att här kan ni liksom alla flika in lite. Liksom. Om vi börjar lite med dig, Mikael. Du har ju berättat ganska mycket om hur du ser på styrelsens roll. Men vilken förändring skulle du konkret vilja liksom se? Ja, men jag tror att man får ta det i faser. Mm. Och det är klart att det är någonting som man behöver göra nu, och det är att informera sig och utbilda sig. För att förstå sitt ansvar. Ja, absolut, och förstå det här regelverket också. Förstå några fundamenta i den rapporteringen som ska ske. För att annars kan du inte ställa rätt frågor till din management. Så det är några grejer du behöver förstå. Mm. Och jag tror att vi har varit inne lite på det. Men en sak till som man behöver verkligen fatta är att det här är ett regelverk som drivs av att göra en så kallad väsentlighetsanalys i botten. Mm. Mm. Och den är också den som kopplar till strategin. Så att första uppgiften är att förstå hur det här regelverket fungerar. Du måste vara on top av den där väsentlighetsanalysen och fatta vad som trillar ut från den. Mm. För där har du byggstenarna som också sen kommer koppla till, jaha, vilka actions vill jag vidta? Vilka mål vill jag sätta? Mm. Så att den här väsentlighetsanalysen. Det måste man fatta. Så man måste knäcka koden i systemet som styrelse, tror jag. Annars kan du inte monitorera din verksamhet. Nej. Rapporteringsmässigt. Och inse att där får jag också alla sweet spots till strategiarbetet. Om jag har förstått den här analysen. Så det är ett ganska häftigt regelverk på det sättet som Johan berättade om. Att verkligen koppling mellan transparens. Men det är tanken är att du ska göra någonting med det du visar upp. Och att förstå hur den dynamiken funkar då. Så att faktiskt du förstår regelverket tillräckligt väl för att ställa frågor till din management. Det tror jag är liksom, det är första fasen. Mm. Sen händer det mer grejer när man går vidare. Men där skulle jag starta. Mm. Jag måste bli informerad och förstå regelverket. Förstå liksom vad det innebär. Annars kan jag inte ställa frågor. Nej. Nej. Och det är jätteviktigt, tror jag. Mm.
Mm. Hur går dina tankar, Linda? Men jag har egentligen två separata spår. Det ena är ju liksom som en påkoppling om det som Mikael säger här, att när man har börjat informera sig och förstå, då kanske man också exempelvis tillsammans med sin revisor funderar över en 4-5 milstolpar i vad som ska ske på företagens resa för att bli klara, så att man kan monitorera och övervaka att man är på rätt sätt. Men det som jag tycker är så viktigt som styrelse i det här också, det är ju inte bara att det här är ett compliance-regelverk och transparensregelverk. Det finns ju, som Johan sa, en enorm affärsmannaskap i det här. Om du kommer bättre ut än vad dina konkurrenter gör, ja, men då kanske leverantörer, kunder, andra vill arbeta med dig. För de vill associeras med dem som är bäst i marknaden. Så en otrolig uppsida, så att man inte glömmer bort det i det hela och fastnar i att det bara är regelverk. Mm. Mm. Hur går dina tankar, Johan, då? Nej, men jag håller ju med Mikael och Linda här att man måste börja fundera på hur gör andra. Mm. Och den här väsentlighetsanalysen som du är inne på, Mikael, det är ju en av de första sakerna. Den kommer att vara väldigt svår. Och det som man slås av är ju att vi har jobbat med finansiell rapportering. Alltså vi, näringslivet, och vi har granskat det under väldigt, väldigt lång tid. Det har byggts upp rutiner och praxis och regelverk över väldigt lång tid. Det vi nu gör är att vi snabbspolar någonting för icke-finansiell information. Och det är klart att det kommer, det måste man vara ödmjuk och inse, att det kommer ta några år innan det här kalibreras. Mm. Låt mig ge ett exempel. Jag hade diskussion med något bolag i en bransch om väsentlighetsanalysen. Vad kommer ni revisorer säga om vi väljer kanske att utelämna den här informationen? Och jag tror att så här, första året, det kan vara rätt svårt att utmana en väsentlighetsanalys. Men om man är en bransch, så att man verkar i en bransch som är ganska homogen. Alla aktörerna i branschen är ganska lika. Vill du vara det bolaget då som sticker ut jämfört med vad alla andra gör? Mm. Nej, det vill du inte. Det kommer liksom lösa sig, tror jag, efter ett par år. Mm. Det som är svårt med icke-finansiell väsentlighetsanalys, nu blir det ju en blandning av icke-finansiell och finansiell data som ska göras i den här väsentlighetsanalysen nu som ska göras. Men det är ju ändå det här att, till skillnad från det finansiella, så här kokar ju allting ner till en nettosiffra, påverkan på resultaträkning eller... Här är en mycket mer komplex väsentlighetsbedömning som ska göras på hållbarhetsområdet. Och det kommer ta tid innan bolag är genom det, och det kanske måste gå lite iteration. Mm. Här har ju styrelsen en viktig roll, tycker jag, att liksom vara insatta i den här väsentlighetsanalysen och förstå hur ledningen har gjort när de har tagit fram den. För den lägger ju grunden till vad man sen ska gå ut och visa externt. Och det kanske också bara en liten tanke kring de bra poänger du får fram där. Så kanske det också som bolag är bättre att själv ha lyft en fråga. För det finns ju väldigt många intressenter ute i samhället som kritiskt granskar och tittar just på om man lyfter sitt hållbarhetsansvar eller inte. Mm. Så att bara utelämna någonting som kanske någon annan kommer snappa upp, varför har ni inte tagit upp det? Mm. Blir ju kanske en jobbig process att försvara istället för att ha... Ja, men vi har granskat den, vi har tittat på den, vi fann den inte väsentlig, eller vad det nu än kan. Liksom, men en fråga jag fick häromdagen var till exempel, vad tycker du är bäst strategi, Johan? Ska vi försöka ha med så mycket som möjligt första året och sen kanske skala bort år två? Mm. Eller ska vi börja så lite som möjligt och sen basera på vad andra gör, kanske addera år två? Jag har ju inte svar på den frågan idag. Men det är bara ett exempel på vilken typ av frågor som far runt nu. Mm. Jag tror egentligen svaret är att man får försöka göra en bästa bedömning första året. Och sen, får man väl se år två om det visar sig vara för lite eller för mycket. Ja, och man måste ju kunna replikera den också år efter år, så det gäller kanske att ha en bra process för sina bedömningar. Regelverksexperter säger rätt svar, Johan. Vad skönt. Härligt. Men om man nu sitter ju väldigt många bolag ute där, och vissa kanske också sitter lite ensamma med sin CSRD-rapportering i ett litet team och kämpar med den. Andra har kanske lyxen av att vara ett lite större team. Hur skulle man kunna på bästa sätt använda sin styrelse och känna att man får stöd av sin styrelse om man sitter liksom med ansvaret att ta fram hållbarhetsrapporteringen? Kan man liksom bolla med sin styrelse på ett bra sätt, tänker ni? Och hur skulle man då göra det? Hur tänker du, Linda, där? Ja, men, självklart tänker jag. Jag menar, om man sitter ensam, man kan naturligtvis bolla med sin styrelse. Och jag tänker att de kommer vara väldigt intresserade av det här, eftersom det nu blir så tydligt uttalat att deras ansvar
ligger ju då bara över översikt av intern kontroll och den här granskningen som ska ske av den icke-finansiella revisionen. Ställ frågor. Det är väl den absolut bästa starten. Mm. Det är väl så enkelt. Men jag tycker absolut man ska använda styrelsen. En fråga som diskuteras mycket är ju, behöver man ändra sammansättningen i styrelsen för att ha rätt kompetens? Och det har också funnits lite olika skolor där. Jag tillhör ju en av de som tycker att nej, du behöver inte ha en sammansättning i styrelsen som reflekterar alla kompetenser som en styrelse måste inneha. För det är ganska mycket mer än hållbarhet också. Du skulle få väldigt stora styrelser då. Det viktiga är att en styrelse kan skaffa sig den informationen och kunskap som krävs. Det kan man göra utan att man har en formell bemanning på ett visst sätt. Man kan ta in rådgivare, gå på utbildningar, seminarier. Man kan liksom informera sig ändå. Mm. Men oavsett det så tycker jag att en ledning alltid ska använda styrelse som sounding board i alla frågor. Det är ändå ett, de är insatta i bolaget men ändå utestående. Och hur de ser på frågorna och det som ledningen lägger fram, det har ett värde. Mm. Ibland kan det bekräfta det ledningen har gjort, ibland kan det ge uttryck för andra perspektiv som är viktiga ändå att ta in. Mm. Har du några tankar att tillföra? Nej, jag håller med mina kollegor. Jag tänker tillbaka på sådana här gamla klassiska uttryck som tone at the top. Alltså om man har svårt att få verksamheten att förstå allvaret i det här och vad de behöver göra operationaliseringsmässigt, inte bara rapporteringsmässigt, alltså samla in massa datapunkter, utan det ska faktiskt hända saker här. Ja, men det är ju självklart att om du får din styrelse att förankra saker och ting, det är klart att det sker saker då. Så att jag tror att det är jätteviktigt att faktiskt ha dialog med sin styrelse och ha samsyn i det här. Det måste ju gå uppifrån och ner hela vägen ut. Och det är klart att då måste man ha samsyn mellan ledning och styrelse. Det tror jag. Det är helt A och O. De måste vara med. Ja, men härligt. Nu har vi täckt en rad ämnen här på vår sändning och diskuterat lite frågor hit och dit. Så nu skulle jag vilja ställa en sista fråga här till er. Vilka sista medskick har ni? Eller om det är någon poäng ni tycker vi liksom inte har fått fram, så är det liksom nu det gäller att få fram den till våra lyssnare. Kring just styrelsens roll. Hur många saker får man nämna? Ja, kör på, kör på. Nej, men jag tänker så här. Jag har någon sorts gyllene triangel som jag brukar prata om. Och det är att jag visst ska vara reporting compliant, men det kommer påverka organisationen också och det kommer påverka min affär. Så jag behöver ha de tre stöttestenarna med mig hela tiden. Att det är liksom rapportering och då är det strategin för vad jag kommunicerar som jag tänker på. Och sen är organisationen och sen är det faktiskt att det är en affärskritisk fråga också. Så de tre brukar jag, så här, det är liksom lilla Bermuda-triangeln om man hamnar utanför den eller mitt i den eller något, så blir det inte bra. För där måste man balansera. Okay. Det tror jag. Det är mitt medskick. Vad är ditt sista medskick? Men jag tänker lite mer på tidsaspekten här nu då. Sitter man i en styrelse som har ett bolag som ska börja redovisa redan 2024, ja, då är det verkligen hög tid att sätta fart. Sitter i en styrelse som ska gå in då med bolagen 2025, ja, då är det också hög fart. Då är det ju så att man har ju tänkt sig reglerna att de som inte är lika vana och lika stora, de behöver få mer tid på sig att förbereda sig. Så det är inte så att man ska vänta ett år till dags, utan det gäller att ta hela den här långa tiden, för det är komplext och det är omfattande. Så börja nu. Bra medskick. Vad är ditt sista medskick, Johan? Nej, jag tycker då de som har möjligheten då att vänta ett år, som inte är med i första vågen, använd den tiden och följ ändå detta arbetet. Pausa inte för mycket, utan ligg nära, men titta hur andra gör. För det här är som jag var inne på förut. Nu snabbspolar vi någonting som har skett under väldigt många decennier på det finansiella området. Så att allt man kan göra är för att lära sig från andra. Det är viktigt. Och sen att man tänker igenom sin ambitionsnivå. Det ska ju alla bolag göra. Oavsett vad det är, den affärsmässiga strategin eller vilka risker man är beredd att ta på det finansiella området, så måste man ju tänka igenom vad man har för, kallar det, riskacceptans på det icke-finansiella området. Både i det man gör i verksamheten, men också i rapporteringen. Så att verkligen tänka igenom ambitionsnivån. För det här kommer gå att göra på väldigt många olika sätt, tror jag. Ja, men bra medskick. Och upplever ni som lyssnade att ni sitter och har någon fråga som inte kom upp, ställ den då i kommentarsfältet så återkommer vi från PwC:s håll med ett svar på den frågan. Och annars så säger jag stort tack till alla er som lyssnade på oss idag. Jättekul att ha med oss er ännu en gång här i en av våra CSRD livesändningar. Och jättestort tack till Linda, Micke och Johan för att ni tog er tid och diskuterade det här ämnet idag. Fortsatt trevlig dag till alla.